Ah, yakınlaşın abi. Let's go. What's up, boys and girls? It's your boy Unknown Strelley, and today we're going to play some Fortnite. Yeah, boy. Let's go. Let's get it. Let's get it. Yeah. Let's go. Let's get it. Let's get it. Yeah. Let's go. Let's get it. Oh shit, man. Let's go, boys and girls. What's up? And today we're going to stream a little bit Fortnite. And yeah, we're gonna try to win some games and play our best. So yeah, enjoy the stream. And maybe I turn on some music. But I don't know. If you're new to my channel, just subscribe and tell me how good I am. But yeah, that's all for today. Have a great evening. Bye. Ai dai, grabar vatskavi. Я трур, мне интернет долг. Це та по мінь гігабайт. Let's go, boys. Let's go, let's go. Chill out, man. If I jump here, the stream is stacked. Oh, this means I have a better quality on stream and set on 1080 HD. If I have a good internet, for otherwise I will lag sönder. Om jag inte har bra internet. Hallå. What's up, man? You back? You back? I stream. Where you know. I stream. Ja, jag hämtade nackdelen till sån här. Sån där. Taco chips och gräddfil. That's nice, man. Yes, very. Du som in skulle betyda jättemycket om du subbar, om du redan inte har gjort det. Eller likea bara, lägg en kommentar, vad som helst. Aha, Kevin. Kevin, jag är inte så glad att jag har 40-graders feber. Och kallus plus typ. Så, ja. On me! Jag kommer. Absolut, jag kommer till skolan för att jag ska smitta dig. På mig. Jag har hittat 4 fiskar. Och den här zonen är bra, ha? Okej bro, hjälp mig. I'm gonna hjälp. Hjälp mig, va fuck. Killa, låt mig chilla. Then I will help you. Abo, han är här. Ska jag sönder det? Det är ingen här, där. Jag behöver pumpen. Där, framför oss. Jag har fan ingen mess. Jag har 15 metall. Ja, jag pushar han ändå, asså. What we do? What we do, flight crew? Han nere. Vart är han, bre? Äh. Eller, vänta. Oh! Låg, skitlåg. Men, jag har inga mats. Jag chillar.
som är inne. Ja, de har hyrat typ. Jag går upp. Han är där, de där. Håll honom. Jag är här. Jag lägger. Han är här. Fick den. Så det här är fire. Oh, ja, jag har en med. Fuck, ska jag göra det? Hur mycket HP har den här? Hur mycket HP har hon? Jag prickade 74-24. Vi kör du och squad. Ajde. Var det du som andade som en jävla... Någon krokodil, vad fan var det där? Vem? Det bara... Nej! Hello, man. How are you? Kevin, subba på Lukas kanal. Han heter samma som här. Unknown Luca. Utan mittensträck och emellanslaget. Så det är tillsammans. Unknown Luca tillsammans. Kevin, get on subbing. Get, go, get your bags and go subba a team. Let's go, boys. Jag får köra här efter det här boxfight. Ska vi få. Den där var fin alltså, visst. Den där också. Man kan ju fan göra en video på boxfight. Det jag filmade din varje gång jag gjorde. Dra agency. Ska åt den. Jag ska bli en stor streamer. Undrar tre prenumeranter, that's okay. Vadå tre? Jag har fem. Jag har 103. Ja, jag har fem. Oh my man. Ska du snipa mig? Abo! Jag har mini till dig. Ja, jag blir lite. Jag är inte så bra. Vänta, är det Majda som har kortet? I'm dead, jag måste medda alltså. Abba! Vart blir man en henchman? Jag vet inte, där ute jag jobbar. Här är. Jag ska döda Midas. Han är där, han är i största rummet. Jag får folk här! Min. Ge mig en mini. Jag har inte. Jo! Vad fan fick du som var grönt då? De dödade Midas. Ah, bitch.
Han är skitlåg. Ja, men bygg in. Spill jag, spill jag. Där. Kom. Kom. I'm sorry, I have only one. Gud, ta Gud! Vi är döda. Vart är han? Vart är han vill knocka? En är död. Launch. Ta håll i dig. Jag kikar, jag kikar när det är död. Han ser mig, ser han? Chilla. Han gick in i toaletten där. Han är. Kom, han gick in här, kom. Jag är ingen. Vart gick han in? Där. Vänta, vart fan är pumpen? Aha, han hade. Du vet, jag spelar in det, så... I don't really care. Har du minis? Nope. Men du kunde ta sönder den där själv. Nej, döda han inte, jag ska ta med honom. Den är där. Här. Den här. Oh shit. No, bitch. Kolla vart jag landar. Nice. Du har ramgun, det räcker. Get the fuck out of my face. Det räcker, du har ramgun, jag skiter i. You gay. Okej, då vet jag. Okej. Alltså jag har frammen hade jag gett dig. Oh shit, jag trodde det var du som sköt. Va? Ha på. På mig.
What the fuck, Gafika? What the hell? Det där var fett weird. Jag boxade in mig och sen han kom var i min box och jag vet. Snälla, de här tror det är Christmas. Jag tror att de var i vårt team. What? Hey. Säg något. What? What? Is your left team? Oh. What can make me suck? Vi kör lite utspridd. Folk. Vill du inte ha utspridd jävla? Jo, men när man behöver hjälp kommer du direkt. Jalla. Ja. I'm coming. Okay, jag har tre big boss. Jag hittade tre big boss. Du ska jävla efterflyg, jag skulle redan ha dött om jag inte kom hit. Bra. Hjälp mig då. Han där på trädet är one shot. Han på trädet är one shot. Han dödade han då, vänta. Dö inte, jag börjar heala. Men det är nu han one pumpar mig. Men han är helt död, han är helt död, helt. Ja, oh, jag är död också. Oh my god, vilket dumbass jag är. Skjut ner allt. Han är träffad, han har healat dock. Calm down! Jag hjälpte dig där. Ej, ge mig grappler. Du har fått allting alltså. Ja, du ska få skaren. Nej, ge mig grappler. Du fick skaren och fick det där andra. Jag lämnar. Du har drummen, shut the fuck up. Ja, exakt, du har fått fucking drop och det här. Ge mig. Ja, du får skar där. Sky, det är sky skar. Nej, fuck off. Och du skulle egentligen tagit droppet om jag inte vet att det boxade. No shit! Ja. Men fast du tog den då. Ja. Folk på mig och jag skit mig lite med så om du kommer nu, du är bög. Vart är han? Där då. Jag går över dem. Kan jag få lite meds? Ja, kom till mig. Han kommer upp hit. Han är helt, han är död. Snälla, jävla bög. Och du tar min loot. Och du ger mig inte loot heller. Det här, ta med, vill du ha mats? Ja, jag vill ha mats. Show me that big dick. Nej, show me that big dick. Här, ge mig. Show me that dick big. Nu har jag allt. Ej, kolla. Det är väldigt sad så att man kollar vad jag har. What? Vänta, tog du Sky Scar? Hallå? Folk. Bra. Var? Vi
Gurin işi çözdüm Danyara. Aha deresi. Kan du sluta gå så långt ifrån mig? Killa, jag ska bara se vad hur det är här. Ta kistan här, jag behöver med. Jag har med kit. Och de är där, de är där, de är där! Ja, de är på mig, de är på mig, de är på mig, eller de är nära mig. Men du lägger ju fan proffs med din jävla grapp. En är one shot. Jag dödade han var solo. Oh my god! Jag dödade båda. Det är bara för att du... Det är min loot, det ena är min loot. Okej, ta där uppe looten. Du ville bara sniper, jag känner dig. Här, ta, han hade ingen sniper. Ja, den där nere hade. Han hade inte alls, här jag kan inte scrolla igenom. Den fick dig där i. Till vad? Allt. Tack, nu har jag fullt på allt. Ja, hur många kills har du? 7. Jag tror det är vi mot 4. Hur många har du? 2. Haha, vad roligt du är. Vadå? Låt mig inte döda dig här på plats. Åh, vad jag hatar att köra klart games i retail. Men vart är de här pussisarna? Åh, där! Bra där, pusha du! Han är knockad. Åh, jag är död. Nej, det är jag inte alls. Jävla bög, du stilar allt i mina kill. Fan, det är det. Det fick han, va? Ja. Oh. Det är vi mot en. Ey! What? Jag filmar inte ens. Jag gör det. Eller gör jag? Jag vågar inte kolla mig. Jag vet inte. Akta! Jag går och letar efter mer. Ja, där! Där är sista. Vi tar den tillsammans, jag ber. Ta inte han själv, jag ber. Vi tar den tillsammans. Ja. Vi är en shields. Ja. Oh my! Jag ska heala en gång bara. Han är bra ass. Alltså din fitta, jag hatar dig. 10 kills. 3 kills. Nej. Du ska alltid killstila. Yes! Jag filmade! Jag ska lägga ut det här. Jag ska inte lägga ut det här, det är fan värsta gamet jag har varit med om. Chilla, jag ska bara lägga ut den, chilla. Skulle du bara, om jag har ju sagt, kör mina big dick där och allting. Oh my god. Är du klar?
Vad fan lämnar du för dig? Minuter, skojar nu. Hur lång kommer det ta? Vi kör med min kompis. Bra där. GG's! Grabben. Kräst, kolla hur mycket jag har nu. Solo 98. Du har 275 och jag bor. Jag måste inte göra klart det här. Vad fan ska du göra klart? Den här grejen måste laddas ner. Det tar typ såhär 3 minuter. Så jag måste lägga in den där på videon. Gör det där sen. Vi fortsätter köra för kills. Ja, vänta. Ska vi inte köra creative? Nej. Varför? Vi har redan suttit med titeln. Alltså, vi kör squad. Kom igen, vi kör på att du är på squad. Nej, det går bra. Let's go, man. Let's play some 2 vs squads. Yeah, man. B.I.B. Shit, man. Fan, jag måste få någon... just det. Chill, man. Chill out. I will pause. Nej, fan. Kan man pause stream, eller? Let's call my brorsas friend. För att han ska fixa Streamlabs. Om jag fixar Streamlabs, då kommer det vara mycket bättre. Och då kommer jag ha donations, och då kommer jag ha värsta grafiken, och då kommer jag ha... när de skriver comments kommer jag få upp. Så ja, det kommer vara mycket bättre. Okej, det där gamet var så jävla dåligt, men ja. Ja. What is this fate? Vad menar du med det? Jag har inte ens det.
Alestra. Jag vet vad fan shit. Men hallå, Ammar och Arre vill möta oss 2v2. Oh my god, vad fan ligger de proffs nu bara för att vi har blivit. Nej, jag frågade dem, vill ni möta oss? Ammar ringde mig, han bara, vill ni köra? Jag bara, möta oss 2v2, han bara, ajde. Ajde, vi kör, jag ska, på streamen, jag ska göra några av dem. Men gå inte för hard, då de kommer lämna. Fan bryr jag mig. De vill köra 2v2, då kom. Det var jag som ville köra 2v2, men de accepterade. Jag skiter i, de vill fortfarande köra mot oss. Ursäkta, vart är vår klanskin där? Här, kom, 2v2. Ja, de kommer. Okej. Hej, sen, Luka. Du och Stralle mot mig har... Ajde? Vilken kjolo? Nej, jag strallar mot dig, Arre, och en till går. Är ni så dåliga? Kan inte fira? Bjud in mig. Med fyra? Okej, kom med fyra. Han är så dålig. Är du dum i huvudet? Kom med mig en video, jag ska narra dig. Jag kan inte ta i hörn. Vilken kjolo? Han bara, är så dålig, jag kan inte möta fyra mot tre. Han skojade mig. Är ni båda sjuka i huvudet? Så ni inte går till skolan. Ammar, jojna. Vad? Han bara, det var. Gå, kring till. En liar! Vad gör du? Börja spela Fortnite! Jag har inte sett dig på länge! Va? Va? Jag har inte sett dig på länge, på riktigt! Börja skicka! Luka, sätt på! Klanskinnet! Va? Sätt på! Klanskinnet! Jaha, unknown skinnet, ajde! Let's go, dudes. Vi kör den där, du vet som vi körde igår mot Leon. Fast vi kör, vet du, 2v2. Ja. Oh, grabbar. Long time no see. Armano, trick ready. Long time no see. Ammar, long time no see, ha? Va? Long time no see. Du har glömt bort att vi skulle kanske vara vänner, eller? Mm. Just det. Alla, jag vet inte, kolla. Jag ska kolla hur många som kollar på min stream så att jag är nära av det. Hallå, Luka. Luka, jag ska lägga, du vet den där editsen som jag gjorde igår, så jag lägger trappa och vägg och säger, på en sekund jag bygger igenom dem. Ey, kom, Ammar, kom upp hit, vi ska åka Rishitana. Ammar, gå upp hit, vi åker Rishitana. Vänta, nej, kom, vi skit i, kom, vi kör bara, jag lägger in mig. Jag pratar inte. Där, kom, Stralle. Chilla, hoppar upp, chilla. Och då dansar med Deko. Ja, vi pratar inte in game. Hey, switch along. Ammar, Armano, gå till team 2. Gå till team 2. Herre, gå till team 2. Får se. Filma igen, vad fan, du filmar fett dåligt. Chilla, vänta, jag ska myta dem först. Shuno, vart ska han? Akta bakom. Släpp. Det här är gangbang, riktig gangbang.
GG's, boys. How are you, Meluka? Yes. Oh, that's really good. Jag skulle shitta på honom. Nej, jag missade min pump. What the fuck? Jag gick in där och försökte först bättre. Pickaxa, men sen jag bara skit, jag ska fan, så jag missade allt. Fuck. Det var här det är så shit när man börjar här då. Nej! Vänta, arre! Nej! Ah, nej! Hela min screen byttes till streamen. Chilla, jag måste stänga av min stream.